Jag heter Sofia Kamnerin. Jag är biträdande kyrkoledare i Equmeniakyrkan. Jag är också pastor, mamma, fru, men framförallt är jag människa. Jag har skrivit en personlig bok om att vara förälder till ett underbart barn. Ett barn i behov av särskilt stöd. Detta är min berättelse, speglad i ljuset av livstolkning och reflektion. Det är en berättelse om kris, kamp, men också om kärlek, barnaglädje, vardagsljus och en grundrytm i allt skapat. Man känner sig väldigt inlåst på en låst avdelning. Sanslöst inlåst faktiskt. Utanför var det sommar. Min semester hade precis börjat. Jag hade kommit hem från Genève, precis landat i vårt fritidshus. Nu var vi tillbaka i Stockholm, inlåsta. Det fanns inte mycket att titta på. Väggarna var i princip kala. Inga gardiner. Ingenting som kunde innebära en risk. I det lilla tv-rummet tillbringade vi en del tid. Där var det ganska mysigt. Det fanns en soffa och kuddar i glada färger. Och det fanns gosedjur avsedda för småbarn. Det var plexiglas framför tvn. En påminnelse om var vi befann oss. Och i köket fanns endast plastbestick. Jag tror jag ägnade en hel del tid åt räkning och analys för att få tiden att gå. Jag tänkte på att samtliga läkare vi mötte var kvinnor. Däremot var många sjuksköterskorna män. Och jag uppfattade att dessa sjuksköterskor var över medellängd. Det verkade vara uttänkt så. Jag kände däremot inte så mycket när vi var där. Jag tror knappt att jag grät. Snyftade kanske lite inför någon av läkarna när vi berättade om själva traumat. Dock vet jag att jag emellanåt tyckte det var tärande, deprimerande och var inlåst. Det tyckte för övrigt vårt barn också. De kunde inte göra så mycket. Det var mest en fråga om att skydda barnet och andra från överhängande fara. Och så fick vi en del tips. Jobba med schema, sa alla. Ert barn behöver hjälp med struktur. Det visste vi. Dock hade vi tidigare haft svårt att få till även banala saker som just schema. Efter den här sommaren försökte vi bli bättre på just schema. Sen fick vi hjälp att förstå vad som hade kunnat utlösa denna kris. Det fick till konsekvens att vi efter utskrivningen blev än mer observanta. Om vi tidigare hade levt med en ständig beredskap gick vi nu in i full beredskap. Det som driver mig att skriva är att det fortfarande finns så mycket okunskap om neuropsykiatriska diagnoser som ADHD, ADD, autismspektrumtillstånd och Asperger. Jag vill med min bok trösta och ge lite hopp till andra som lever nära barn med dessa funktionsvariationer. Jag vill också utmana vår samtid som är på många sätt präglad av vissa kunskapsideal, en slags framgångskult och likriktning. Jag vill framförallt lyfta barnen, de underbara barnen, och hjälpa oss andra lite mer förstockade att se alla människor som gåvor till den här världen i allas våra respektive styrkor och sårbarheter. Jag hoppas att många kan känna igen sig i den här boken och tycka om den.